Nyfiken på katte, val och fördjupning. Sol över tegelhuset. En dansklass syns genom ett fönster. Vad valde du? Jag har valt flera kurser nu till trean. Men en av dem är lärande utveckling. Där vi får lära oss olika minnestekniker. Jag har valt spanska 4. Jag har valt skrivande. Det bästa med kursen? Det är väldigt roligt att man träffar olika från olika kurser och olika årskurser. Så vi alla möts här tillsammans. Jag har alltid älskat musik, så det har varit jättebra att man har kunnat ta en paus från allt matte och natur och kunna slappna av med musiken. Att man kan använda den i så många andra kurser, utan det är inte bara att jag ska få bra betyg i den. Uppför trappan till musiksalen. Vad valde du emellan? Det var vad heter det emellan? Skrivande och bild och form. För jag var kreativ. Jag tycker om det. Men ja, jag kom in på skrivande. Det är det med. Jag visste att jag ville ha något estetiskt för att liksom bryta av från naturlinjen. Så det var antingen musiken eller foto. En fotokurs. Kattes kursutbud. Men det finns så mycket olika. Till exempel jag går också film. Men man kan också välja matte och spanska som jag också gjorde. Natur kan man välja. Man kan välja till matte, idrott. Både rörelse och även teoretiska ämnen. Träning i danssalen. Viktigt med valfrihet. Det är verkligen så att man själv får ta det som passar en själv, så att man tycker det är kul och trivs. För att det är min gymnasietid och jag vill ha kul, så då har jag möjlighet att välja själv vilka kurser jag vill gå. Vi ska ändå gå gymnasiet i 3 år och man vill ändå ha så kul som möjligt, och då är egna val väldigt viktigt tycker jag. På väg in i skolan lägger en elev armen runt en annan. Någon spelar gitarr, några skrattar på skolgården. Välkommen till Katte, val och fördjupning.